Hej Björn! Välkommen till hälsosamtal. Ska vi se vad vi har dig här. Här har vi dagens tema. Hälsosamtal. Vad är nyttan med salt? Nu hör jag ingenting där, så då är den mikrofon jag hör där. Nu så. Hallå, hallå. Hör du mig? Nu hör jag dig ordentligt. Bra. Ärligt. Det är 50-11 olika steg att kliva runt i. Det är ingen som helst nytta. Nej, jag vet inte varför de ska göra det sådana här. Men välkommen i alla fall. Kul att se dig. Tack. Härligt. Du har råkat stava fel lite här, men jag kan ändra det. Mm. Ja, nu stämmer det. Nej, två R är det igen. Ja. Det är lätt fixat. Det låter bra. Förra gången var det jag som stavade fel. Då stavar jag bra. S-J-K. Ja. Ja. Hej, hur är det? Jo, tack, bra. Ja. Jag har ju tänkt på det här med salt. Och det har varit lite diskussioner. Jag tror det är alldeles för många som fortfarande lever kvar i den här skräcken att det är farligt med salt. Ja. Och sedan vet jag inte hur det är om man jämför då raffinerat salt. Om det är dåligt eller hur det funkar. Kan du berätta nu? Nu har du, vad sa vi att vi skulle ta? 10 minuter, en kvart? 15 minuter. Berätta. Ja, precis. 15 ja. Minuter. Ja, max. Sen kommer vill hustru ha sig datorn igen. Ja. Ja. Nej, men det här med salt, det är ganska intressant. Det har varit med ett tvistemål i över 100 år. Och det verkar inte vara någon som kan sin gamla fysiologi man fick lära sig på medicinsk högskola och sånt där. Och där fick man ju lära sig att njurarna håller ju reda på saltbalansen perfekt i kroppen. Alla salter, alla mineraler, vitaminer. Alla små molekyler, även glukos, alltså blodsocker, hålls reda på av njurarna. Och njurarna har ju ett bra sätt att bli av med alla små molekyler man vill den inte vill ha. Och där skickar det till njurarna. Och där finns nefron, såna här små enheter med ett litet kärlnystan där det finns då en liten artär och sen kommer det massa kapillärer som sprider ut sig. Och där åker alla små molekyler ut i omgivningen. Och omgivningen, det är små rör i sin tur som samlar ihop urinen. Och då, det kallas primärurinen. Och den kan ju skicka ut mellan 1 och 2 kilo salt per dag. Det är en häftig mängd. Det är alltså ungefär 0,7 till 1,4 gram per minut. Så äter du 100 gram salt så tar det inte så många minuter. Ungefär lika många minuter att bli av med det där saltet. Du kan aldrig få för hög nivå av natrium. Salt består ju av natrium och klorid, natriumklorid. Två joner som hänger ihop med hjälp av elektriska krafter. Så att natriumjonen är positiv och kloridjonen är negativ. Så de hänger ihop så här. Löser man upp dem i vatten så går de isär från varandra. Så det är natriumjoner som simmar runt. Och sen är det kaliumjoner, kloridjoner som simmar runt. Och de ska neutralisera varandra så att det blir rätt laddning i det. Och det gör det. Men då åker alltså natriumjonerna ut i primärurinen. Sen kommer lite U-format rör som kallas tubuli. Och där finns det massa olika mekanismer för att plocka tillbaka alla de här molekylerna som de här glomeruli har filtrerat ut. När det gäller glukos, så länge blodsockret är
under 10-12 millimol per liter så plockas varenda sockermolekyl tillbaka. Ligger det högre så skickar kroppen ut och så hittar man då socker i urinen. Och då sägs det att man har sockersjuka eller man numera kallar det för diabetes. Men det är bättre med namnet sockersjuka för det talar om vad det är för någonting. Man tål inte socker. Men även då natriumjonerna, de kommer då till det här U-formade röret. Och sen blir det något som kallas motströmsfördelning. Välkänt inom kemi och fysik. Används inom värmeteknik. Det används på massa olika sätt. För att den koncentration av natriumjoner man har upp till i röret, den stiger ju längre ner man kommer. Och sen är som högst där nere och då kläms alla natriumjonerna ut ur röret. Och sen så sjunker natriumhalten och så är den lite lägre när den kommer upp. Och sen rinner det iväg till samlingsrör i njurarna. Och där har vi också en massa andra metoder, inte bara koncentrationsgradienten utan även andra metoder att plocka natriumjoner. Det finns natriumpumpar, det finns natriumglukospumpar, det finns massor med roliga molekyler som plockar, hämtar tillbaka allting. Och sen när allting är färdigt, jaha, då kissar man ut mellan 10 och 20 gram salt om dagen. Men det kräver ju, då måste man ju äta minst 10-20 gram salt om dagen. Plus 5 gram för det man svettas utan att anstränga sig. Plus att du åker med avföringen några gram också. Så det är alltså 15-20-30 gram som man behöver varje dag för att må bra. Har man för låg natriumhalt så dör man. Normalt natriumhalt i blodet är 141 riktigt petig, millimol per liter. Och det blir inte många gram, det är inte. Vi har sammanlagt 25 gram i hela blodvolymen av natriumklorid. Du har en fråga? Eller? Vad beror det här, du vet, kan man kalla det missförstånd att folk är så rädda för salt? Det måste ju finnas någonting bakom, tänker man. Ja, det är mycket enkelt. Därför sista skvätten natrium som vi plockar upp ur tubuli gör vi med hjälp av blodtryckshöjande hormoner, angiotensin och aldosteron. Så de sitter i det här, slutet på det här uret och plockar tillbaka natriumjoner, de sista skvätten som man kan få ut. Och har man för lite, äter man mindre än 5-6 gram salt om dagen, så är nivån av blodtryckshöjande hormoner minst trefaldigt förhöjd. Och så går man till distriktsläkaren som hittar, oj då, du har alltid för högt blodtryck. Då måste du sätta dig på blodtryckssänkande mediciner som blockerar natriumåterupptaget i njurarna. Och så sjunker natriumnivån ännu mera. För den tar de inte samtidigt nämligen. Och kom man från 141 till under 120 millimol av natrium i blodet per liter. Ja, men då dör man ju. Kallas, finns många namn på det. Äldresjuka, hyponatremi, vattenförgiftning och massa annat. Äldresjuka, det är ju enkelt. Hur mådde eldarna förr i världen när man hade ånglok och ångfartyg? De vistades ju i en ganska varm miljö så de svettades rejält. Om de inte åt salt, skopvis nästan, så dog de av saltbrist. Det är därför det kallas äldresjuka. Mm. Och det här är då det som man är rädd för. Man har inte fattat att aldosteron, angiotensin, blodtryckshöjande hormoner är inblandade i det här med att plocka tillbaka natrium från urinen. Och när man då får säga att dels äter för lite salt och sedan dessutom sätts
på blodtryckssänkande mediciner som blockerar natriumåterupptaget, så blir det inte, så det rinner ut mycket mer natrium i urinen. Mm. Det enda sättet för kroppen att överleva är att minska blodvolymen. Då får du upp koncentrationen så att du överlever. Ja. Och sen är det många som känner en stark salttörst. De vill alltså äta mer salt, men oj, det är farligt. Då får man inte äta. Mm. Vad säger läkarna då? Ja, de är indoktrinerade för att det här ger nämligen bra inkomster för läkemedelsbolaget. Vet du hur många som står på blodtryckssänkande mediciner i Sverige? Ja, jag vet att det är väl typ 25% av befolkningen och sån här helt sinnessjukt. Det är 25%, alltså 2,5 miljon människor. Mm. Och sen är det de äldre som står på blodtryckssänkande. Barnen står ju inte på blodtryckssänkande. Nej. Så att det här är alltså helt sinnessjukt, men att det är jättebra att inkomster till läkemedelsbolagen, ingen snack om den saken. Mm. Så att sen så har ju då läkarna blivit itutade att ja, men det är farligt med salt. Men när du men förklarar har, de här grejerna? Då har de ju glömt det här. Ja, de kliar sig i huvudet, va? Är det så här det fungerar? Mm. För det känns ju logiskt när du förklarar. Ja. Det är fullkomligt logiskt. Det här står i alla läroböcker. Det är inget snack om saken ens. Mm. Ja, det är helt otroligt. Men läkemedelsbolagen skickar ut läkemedelsrepresentanter som talar om att det här har kommit alldeles ny och fin blodtryckssänkande medicin som hjälper de här patienterna med högt blodtryck. Mm. Sen kan man ju kolla hur många människor har dött av högt blodtryck. Det är något tusental per år av de 95 000, mellan 90 och 100 000 som dör varje år. Det är ungefär ett tusental som man hittar diagnosen för högt blodtryck på. Men de dör av andra sjukdomar, hjärtsjukdom, hjärt-kärlsjukdom överhuvudtaget. Och sedan är det cancer som nummer två. Iatrogen död också. Ja, det är väl det är. Mm. Ja. Alltså ge blodtryckssänkande mediciner i patienter som har natriumbrist. Mm. Jag tycker det är inte legeaktis som det så vackert heter. Mm. Och sen så står det ju var visst någon gammal gubbe, snubbe på 500-talet före Kristus som sa det här. Primum non nocere. Det första är att inte skada. Ja. Det verkar vi ha glömt. Exakt. Mm. Ja. Ja, det är fantastiskt. Och vi ser bara insulinet och sockersjuka. Vi har haft en som har haft gick ner 50 kilo på bara LCHF och blev av med sitt metmorfin eller vad det heter. Ja visst. Nej, men det här är ju så att vi kan hantera en viss mängd socker om dagen. Och det gäller glukos, det vill säga stärkelse. Mm. Fruktos som finns till hälften i vanligt socker måste vi hantera på ett helt annat sätt. Ja. Och fruktosen ger leverskador. Och förr i världen så var ju orsaken till levercirros, det var ju alkohol. Numera så är alltså NAFLD, non-alcoholic fatty liver disease, mycket större orsak än alkohol. Och alkoholkonsumtionen har inte direkt minskat med åren. Mm. Så att det här beror helt och hållet på allt det socker som vi stoppar i oss. Alltså vanligt strösocker. Som ju till hälften består av glukos och hälften fruktos. De är hopkopplade. Sen krävs det. Sen krävs det då ett enzym för att knäcka det här. Och sen tas glukosen upp. Den vanliga vägen.
Och fruktosen tas upp en annan väg och går sedan raka staka till levern. Mm. Jo, jag ser en fråga. Finns det en direkt korrelation mellan högt blodtryck och hög saltkonsumtion? Ja, han skriver till och med, finns en? Nej, det finns inte. Det är tvärtom. Nej. Korrelationen är alltså... Jag försökte förklara det Johan förut. Ja, men korrelationen är att ju mer salt du äter, desto lägre blodtryck får du. Och det här är snyggt och prydligt visat i alla de här försöken när man talar om att ju mindre salt du äter, desto lägre blodtryck får du. För då har man tagit, jämfört de som äter 9 gram salt om dagen med de som äter 6 gram salt om dagen. Och finner att de som äter 6 gram salt har 2 millimeter lägre blodtryck än de som har 9 gram. De har gjort samma sak med de som äter 6 gram jämfört med 3 gram. Och finner samma sak. Men man har aldrig haft med den tredje armen. De som äter 30 gram salt eller mer om dagen. De skulle nämligen ha lägre blodtryck än de andra två grupperna. För de kräver ju faktiskt ökad mängd blodtryckshöjande mediciner. För att spara så mycket natrium som möjligt så att de överlever. Mm. Och då får man alltså, när man då minskar blodvolymen och får upp koncentrationen som man överlever. Ja, då sjunker blodtrycket ett par millimeter. Ja. Så att det här är alltså ren och skär fysiologi sedan urminnes tider. Som varje läkare har läst någon gång men tydligen har glömt bort. Ja. Vad rekommenderar du för salt? Alltså det bästa man kan göra är att äta riktigt havssalt. Nu står det ju havssalt på var och varannan förpackning. Och så tittar man på innehållsdeklarationen. Och där står det snyggt och prydligt. Natriumklorid, mer än 97,5%. Ja, då är det raffinerat. För havsvatten innehåller inte mer än 70% natriumklorid. Ja, okej. Okay. Resten är andra salter. Som vi också behöver. Vi har haft en diskussion det här med att Himalayasalt, att det inte är lika mycket kemikalier som det kan finnas i havssalt, typ kvicksilver och sånt där. Kan det stämma? Det beror helt och hållet på när Himalayasaltet bildades för ganska många tusen, om inte miljoner år sedan. Vi har ju mera skräp i havet idag än vad vi hade, vad det fanns förr i världen. Men fortfarande vanligt havs, riktigt havssalt som innehåller alla salterna. Både natrium, kalium, magnesium, mangan, jod och alltihop, selen och allting annat. Det är klart det är bättre att äta. Men vi har ju faktiskt grönsaker. Grönsakerna kräver nämligen alla salter, mineraler, för att de ska överleva. Alltså samlar de på sig alla mineralerna i lagom mängder. Annars växer de inte. Och sen har vi korna och de andra gräsätarna som ju käkar upp gräset med alla mineralerna i. Så korna samlar ju på sig alla mineraler också och lagrar i köttet. Så att där finns allting. Och titta på ett hönsägg. Ett befruktat hönsägg lägger man under en höna i 3 veckor i en äggkläckningsmaskin. Och ut kommer en kyckling. Vad har man tillfört genom skalet under de här 3 veckorna? Syrgas. Värme. Lite vattenånga och sen har vi blivit av med lite koldioxid. Allt annat för att göra en komplett kyckling finns innanför äggskalet. Det finns alltså ingen bättre mat än ägg. Nej. Det är många som håller med. Mm. Och sen kommer Livsmedelsverket att säga att ägg är farligt. Det innehåller kolesterol. Ja. Där har vi ytterligare en. Ja, där har vi ett ägg innehåller 200 milligram kolesterol ungefär. Mm.
I USA mäter man kolesterolhalter i blodet med milligram per deciliter. Och då finner man att ja, det normala ligger ungefär 200 milligram per deciliter. Mm. Så äter du ett ägg så ökar då helt plötsligt kolesterolhalten enligt deras beräkningar från 200 milligram per deciliter till 400 milligram per deciliter. Men jag hade en matematiklärare, lärarinna, som började undervisa 1920. Hon sa att man måste alltid ha med sorten också. Jag kan alltså inte få 200 milligram per deciliter plus 200 milligram, att det är 400 milligram per deciliter, om man inte tagit med de här 56 deciliterna som jag har i min kropp. Så att normala mängden kolesterol i mitt blod är ju bara runt 11,2 gram. Mm. Och sen finns det ungefär 10 gånger mer i hela min kropp. Jag tycker att 200 gram är skitsamma. Mm. Det här är kanonbra. Så jag tänkte så här, kan inte vi göra några sådana här? Vi har några kortisar. Vi kan ta D-vitamin nästa gång. Sen kanske vi kan ta kolesterol. Så vi får koll på de här vanligaste. Kanske blodsockret. En med. För kan vi rätta till de här vanligaste grejerna, då kan vi skaffa en medicinfri befolkning i stort sett. För det, tänk då statiner, blodtryckssänkande. Och vad heter det som diabetes... Insulin och andra tabletter också. Men sen om man tittar på det här med blodtryck. Genom att äta tillräckligt mycket salt så kan man slippa alla sina blodtrycksmediciner. Det är bara att testa. Mm. Släng undan läkemedlen. Man kan ta ett i taget för säkerhets skull. Och sen se till att man petar i sig väl lagom saltad mat. Det ska smaka gott. En riktig sån här stjärnkock, de saltar ordentligt på maten. För att framhäva smaken och få det här att fungera. Så att det är bara att testa. De flesta har ju faktiskt med blodtrycksmediciner har ju också en blodtrycksmätare. Så då kan man ju kolla själv. Mm. Släng medicinen, käka mera salt. Och mät blodtrycket. Ja. Det är här helt enligt... The KISS principle. Keep it simple, stupid. Gör det enkelt för dig, dumskalle. Och då slipper man den tyska varianten. Warum soll man es einfach machen, wenn man es so schön kompliziert machen kann? Varför ska man göra det enkelt för sig när man kan göra det så underbart komplicerat? Ja. Så jag hävdar mycket att man ska köra mycket enligt The KISS principle. Ja. Det är mycket roligare. Ja. Då har vi klarlagt det. Ja. Då kör vi D-vitamin nästa vecka tycker jag. Det kan vi göra. Ja. Bra. Så. Tack. Ja. Kul att se dig. Tack för hjälpen. Detsamma. Hej. Hej, hej.